elektronika-lurar som det är för DJ-bruk. Och har vi en liten snygg väska som jag får. Det är lösdragbar kabel med guldpläterad som går att ta bort som om man ska använda den lilla kontakten. Och det är bra spesar. Det går från 20 till 20 000, 102 decibel. Det är 40 mm drivers. Där är de dubbla kontakterna. Finns de här färgerna. Och finns även i vit.